skånska för mig. Jaha, vad fan kan den där jävla bilen vara som vi letar efter? Tack för att du berättade för alla zombies att vi var här. Förlåt. Vad hungrig. Vad fan, innan... ja, vad fan, dör jag så dör jag. Nej, jag tror inte. Nej, skit i det. Men här oh shit. Jag dog. Jag tror jag dog också. Han slog ner mig från hela... Ja, oh, fan, han slog mig hårt. Vänta, jag har en bleedbomb här. Jävla bög som är flyttat på dig. 500 spänn förlorar jag när jag dog, såg jag nu. Jag förlorar bara 100. Mitt baseballträs skadar inte ett skit. Fan sitter hon? Så. Jag hör en... Ja, men det är den här på golvet. Jaha. Han dör ja, det... aldrig. Så. Oh, du där. Måste träffa dem i huvudet. Ja, nu ramlar jag 9 bort. Ja, Benny är långt före nu. Ta det lugnt, Benny. Ja, det hör, nu får du fan inte springa för dig. De här var nog tvillingar, de här två. Vadå då? De var ganska så lika. Det är någon NPC som inte är lika. Super Mario och Princess Luigi. Men de är inte NPC. Nej, ja, det är sant i för sig. Fel om mig! Och rätt av mig, ha, jag är alltid rätt. Oh jävlar, jag hör någon... Nej fan, nu missade jag den. Står där inne. Varför går du och sniffar Sweeper i arslet? Vadå? Han gick och sniffade i rumpan. Ja. Här är en gubbe. Läskig sak. Åh, en sko! Jag vet inte om jag har morfin. Jag har aldrig satt en sko. Jag plockar ut mycket. Vi måste hitta angry. Ja, morfin. Jag vill ha morfin. Ja. Det var det jag skulle se om vi hade. Är det någon som är på att döda lite eller? Det finns ett par stycken här framme. Men fan stängde dörren? Här ligger en sko. Vem har tappat? Det liknar era sko förresten. Mm. Oops. Han snackar. Man var ju bäst att slå dem. Jag tror att jag hör någon zombie här någonstans. Hej, ska vi. Oh Jesus! Stack Benny och lämna den här stora jävlen. Aj! Jag hittar morfin. För... Gå på en bakom den nu, Sofira. Japp, jag är på väg. Åh, oh, energi. Tycker jag. Så. Sofira, kan jag fixa biffen? Japp. Benny, han sprang och gömde sig som vanligt. Han stekte biffen. Benny. Vad döljer du för mig? I ditt bruna öga. Flytta på dig, Benny. En svag glans. Men... Är han död nu? Han fick morfin, men han ser kraftigt död ut. Jaha, och nu då? Ja, men fan! Jävla troll. Ja, det är väl min tur att ta det lite lugnt här. Jag stänger nog dörren. Han slog till mig, man träffar glas bakom sig. Hur fan lyckas alltså. Jag tar dem bakifrån här om det är någon som lever. Oh, det lät ju bra. Jag ser inte... Oh, där är du. Eller vad fan? Var är de? Där. De dog. Batterigant. Let's see what we got here. Och där var det en fagg under. Vad sa du det var? Det var en fagg i ett annat rum. Vad sa du att det var? En fagg. En fagg. En fagg. Fagg, you too. Ja, men vad fan håller ni på med? Slå ner. Men vem är det som bara springer förbi dem? Inte jag. Jag slår ner dem. Jag slog ju ner en annan. Så... Alltid Bannys fel. Ketchup här. Man har ju värsta ketchupfesten här. Jag har så många olika ketchup. Oj, satan, var det en zombie? Men, nu måste jag ta ett annat vapen. Jag tar batongen, jävlar. Oh, Jesus, so fuck, kräm! Åh, oh, nu är det en till. Aj! Åh, oh, snack! Ha! Level up!
Vänta. Eller nej, fan, jag sparar den till senare. Jag var bara tvungen att döda en zombie på avsnittet. Okej. Åh, toalett. Ja, jag är faktiskt kissnödig, men det hjälper inte mig i spelet. Jag hittar Oleander, jag vet fan vad det är för något. Men... Vänta. Var är Benny nu? Han springer före som vanligt. Där är han. Det gör jag inte. Okej, det är nog bäst att gå in där, inte gå in via persiennerna. Jag kommer. Det går inte komma runt så kan man. Bra att öppna dörren för mig. Hej! Oh jävlar. Kom här, Sweeper. Benny, han... Och level up. Vad sa du, Svelak? Jag har också en level up, men jag väntar och sätter ut... Nej, men vad sa du när vi höll på att döda eller när jag ramlade och dog? Jag vände, att jag var pissnödig kanske, jag vände. Nej, du sa typ såhär, Svedak, eller så Sweeper och Benny någonting. Jaha, nej, jag sa att du skulle backa för att Benny skulle kasta en bomb, tror jag. Ja, det gjorde jag ju. Jag ska bara reparera. Oh, jäklar, de är ner på 15% den här gången. Oh, jävlar! Satan vad det skålade. Skål. Jag kan inte göra någon bomber. Alltså, där står såhär bara, kan jag något upgrade? Nej, jag skulle repaira det sådär. Okej, vi ska leta upp något jävla serverrum tror jag. Serverrum? Jag bara kom ner till min källare. Vi gick ju förbi det. Vänta, jag sätter upp min sån här jävla upgrade så länge. Fan, jag måste få mina vapen och hålla längre. Ja, men det är inte så jävla lätt att få göra den. Så vi ser här, ska vi ha combat eller survival? Nej, vi tar combat. Oh, nu kan jag sätta på nästa vardag. Nu ska jag increase... Nej. Eller eller? Ja, men ta det lugnt, Benny. Vi är inte lika snabba, vi. Jag ska stå här och välja skill i 2 timmar. Yes. Oh, jävlar. Någon slåss någonstans. Ja, jag stängde dörren. Men vad fan? Så, vi kommer. Nej, så lämnar ni en sån här stor jävel igen. En fagg. Vad är den som tar den här? Swedak fixar biffen. Nej. Tacka fan för att mitt vapen tar slut hela tiden. Skyll på det. Kom hit då, ditt fucking jävla... Tjocke fan. Oh, jävlar, det är en till. Så jävlar, vi köttar honom. Han har inget huvud, så att jag tror inte vi behöver slå på honom mer. Han är hjärndöd. Någon som vill gå först? Jag kan gå först. Jag tar vänster. Du. Oj, han är död. Han är död. Åh, vilken jävla fullträff du fick det så idag. Japp. Jag behöver hjälp. Han är inte död. Nu är han död. Rum här annars. Nej. Här är en till. Au! Jag vill ha spikar och ett baseballträ som funkar. Vad fan står du och slår där för din dumme zombie? Vad fan, han glitchade! Nej, vad fan! Vad hände? Nu slår han en gång till, jag vill ha honom sådär. Vad fan! Jävlar! Varför flyttar han alltid så in i halvete bakåt när jag spelar det här spelet just? Jag typ bara sitter och... Nej. Du är rädd. Jag vet inte riktigt vart vi är, vart vi ska. Okej, jag tror vi har... klart någonting. Du gör videosvar på våra kanaler nu med, va? Vi brukar lägga upp som videosvar när vi... Ja. Jaha, vad ska vi nu då? För er som är nya så är det jag som brukar vara med Svedak och spel. Benny då, men han är ju stammgäst. Ja, jag följer efter Benny nu. Fan vad gött att få tillbaka sin datan. Ja, det är skönt. Utan att ha något jävla krång. Skype VOC är inte roligt. Ska fan, du trycker mig på en länk i Skype. jag tänkte precis säga att vi ska hitåt, ja.
Axel, det är bra, många bakom oss. Jävlar. Hammar rätt i facet bara. Oh, satan, vad fan kommer han förbi där? Okej. Bakom dig. Så. Och så är det en jag springer alltid rätt mot och bara. Ja. Vänta, jag springer bakom. Om inte den så för den här. Åh jävlar, fan. Samtidigt exakt. Cutscene mitt i allt. Helvete. Jävlar, vad sladdar håller. Burn, baby, burn. Det är inte jag som kör. Jag hörde på min om din körstil. Det var gasa och sladda från. Fan, vad rädd jag blev. Så precis. Ja, så kommer den jävla ladda saken. Vi skulle precis få en död. Ja, men du springer och pissar så länge. Ja, in i bilen. Jävlar, kom in i bilen precis. Ja, här sitter vi i en bil. Gott med vatten. Ska vi göra reklam för vår kanal? Jag tror jag ska köra på dem här. Den är serverad som Jokern. Nej, tack. Jag kopierar ingen. Copyright. Vad fan, Magnus, är det? Kommer du eller? Fan, det tar lång tid att kissa. Jag är inne fan hämta lite cola, vänta. Men han har inte spanat den. Hallå? Min dator står fortfarande och laddar. Vad fan? Jag har kört över asmånga stund. Jag har mer av mig och Fanny. Jag hoppar in i bilen nu. Jag är inne också. Så vi lagt det roliga är att varje gång det laddar och tar det sitt för fast du har 16 gig. Ja, jag vet inte varför han måste vara ett internet. 100 linje. Nej, det är ju grafikminnet. Jag har sämst internet här och jag laddar så fortast. Ja. Var lika mer än mig då? Nej, jag har typ 10 i nedladdning och en i uppladdning. Jag har 10 ner och 3 upp. Ja. Till och med det. Jag har 10 gånger 10 ner. Jag har 3 gånger 30 upp. Jag ska kunna rekorda massa som bara åka ner till och ladda upp. Det är ett kul när man sitter och chattar med amerikaner och sådant. För de har ju så jävla dåligt internet överallt i USA. Har de det? Ja, alla jag har snackat med har värdelöst. Så det är så jävla kul att skicka screenshots till dem och sådant då, med vad man har för internet. Vad fan? Men det är ju det att du sitter ifrån Sverige och han i Amerika. Nej, men kör du typ speedtest, alltså jämför med dem, så har man jävligt mycket bättre. Sverige is that shit. Alltså, jag ska sätta på stör ej nu. Så. Leave the vehicle. Och det är questen. Lämna bilen. Oh. Lämna bilen sen, det är klart. Oh, fan, det är en bankbil. Vi har precis rånat någon. Oh, nice. Sveda har varit med om rånet första gången. Vadå vi? Det var jag. Ja då. Jag springer in i de där jävla syrgastuberna varenda jävla gång. Ja, jag gillar det. Så, nu är jag på plats. Vem saknar vi? Jag är med. Jag tar Diamond. Maybe you can check it out. Va? Oh. Born to be wild, tror jag. Vi ska åka till en jävla helikopter. Ska vi göra. Coolt. Jag vet inte om jag har tagit någon quest. Jag tar en padd. Kan man vadå bra quest? Det heter ju quest. Quest? Det är ditt jävla quest. We need to find the quest. Jag ska bara reparera mitt jävla vapen. Alltså det är inte länge de där jävla vapnen håller. Jag var på med micken. Helt värdelös. Ja, det var du som var på micken igen. Vi hörde det. Kolla, vår ljus står kvar. Var det så jävla lönt att jag dog en gång när vi hämtade de jävla ljuspaketen och de har inte ens rört dem? Alltså, det är det. Fan, pinsamt. Ni hör mig asbra nu, eller? Nej, men vi hör dig as. Va? Ni hör mig bra, alltså. Är det någon som har alkohol, eller? Nej, jag drack upp allt. Jag har garanterat, jag samlar på allt.
Vida. Hur kollar man inventorn igen? Där. Nu ska vi se här. Helvete, jag har ju så jävla mycket saker. Så du ser min andra gubbe jag hade. Man kan sälja den där diamond och får man mycket pengar. Ja, då säljer jag den. Eller spara den, så har man en flashlight. Så kan man göra ett lasersvärd. Tror du jag bryr mig? Nej, just det, det är Dead Rising som är det. Dead Rising tycker jag är kul ett tag. Ja, jag har många där. Har du några rag? Rag. Rags. Jaha, men vänta. Då letar vi vidare. Så nu har jag uppgraderat fullt min hammare. Hämta cola. Au, fan. Jävla, tack för den. Accepterar questen genom att banka till mig i magen. Energidryck, fan, då finns en. Nu har jag två molotovs och en diobomb.